ont och stel som ett hus. Du har dålig kropp. Du har dålig kropp, Tum. Det har jag haft så länge jag kan minnas. Så ja. Men vem som inte, en person som inte har dålig kropp? Ike. Ike. Ja. My god. Vilken otrolig kropp han har. Such fine titties. Han har kämpat hårt för den kroppen. Han förtjänar... Ska, ja, exponeringen som han får. Då. Han oljar in sig i veckans avsnitt. Ja, och juckar. Vad hade du gjort för att imponera på tjejerna i den där? Det var ju så jävla smart att Zacke gjorde liksom en sång, singalong, sitta runt elden lek. Ja. Jag tror att det var geni. Jag hade inte hånglat med alla tjejer. Jag tror inte det heller, va? Det kändes stelt och ofräscht som fan. Och det är ganska... jag vet inte, vi är inte där så vi vet inte exakt hur stämningen är. Men det känns spontant ganska olustigt att bara säga, jag tänkte hångla med er. Utgår från att de skulle bara säga, yes! Ja, men det... Ja! Det kändes jävligt ofräscht. Alltså, jag tänkte slicka på era titties om det är okej. Okay. Jag tänkte att vi alla spottar en kopp och sen så dricker vi lika mycket av det. Och sen får jag den där immuniteten, tack. Ja. Nej, men det var bra. Det var bra. Men det var... ja, nej, men det var väl... helt okej. Okay. Zacke förtjänade ju vinna och Andy gjorde det inte. Nej. Zacke är en... han är guldpojke. Han är en favorit. Ja. Solklar favorit. Ja. Än så länge. Ja, och verkar liksom ganska avslappnad. Vi har kollat på Studio Paradise också när han var med. Ja. Och när de alltid... och det är så fruktansvärt. Men så har de då, när han säger i ett klipp, när de tar in extra klipp då, att såhär, ja, jag vibar ju skitbra med Lisa och sådär. Så klippte att Lisa säger, jag tycker inte om honom. Han är inte min typ. Nej. Och så gör han så med två, tre tjejer sådär. Som han har vibat med. Som nästa sekund berättar att de är torra. Men det var synd, för att det känns som att alla gillade honom i början. Jo, jag tror att de fortfarande gillar honom, men kanske bara inte vill liksom ha något speciellt med honom. Han kanske är för gullig. Han är kanske lite för good guy. Men det som händer den här veckan. Ja, good guys. Theo kom in. Guys, Theo kom in. Theo good guy. Theo golden retriever. Ja, det känns som att det är en annan Theo än förra gången. Jag tror att han har haft skölden uppe nu i ett dygn. Jag tror inte att det kommer hålla speciellt länge. Ja, men det är ändå en Theo som kommer in som är en A-list Theo. Ja. Och han har varit med och förlorat förut och därför är en all-star. Ja, men han, det är ju också segt att komma in och alla vet att du kom långt för att du var hal förra gången. Alltså det kan ju vara, och samma sak med Lisa. De vet att hon går inte att lita på. Lisa det är liksom lever ingen jävla på styva linan alltså. Det är inte många som har liksom som det är positivt för att de har varit med förut, utan det är nästan negativt för att de vet att så här, okay, de här personerna, de kan vi räkna bort. För nu är det ju också, det är ingen A-list säsong. Så att det här är de nya säsong och de är fler och de bestämmer. Ja, och de vet. Och de har det här DNA. De vet om att Lisa kommer fucka dig. Ja. Andy kommer fucka dig fucka sig och han själv. Är bästis med Lisa, för det har Lisa sagt när de kom in. Nej, men och Andy kommer fucka sitt eget huvud. Han verkar i år igen. Ja, men han verkar så klartänkt när han säger någonting. Så att man bara, ja men du ser igenom. Men sen låter du dig bli manipulerad ändå. Ja. Så han kan säga att så här, jag som är Pandoras ask. Ja, nu kommer den här personen och ljuger. Ja. Ljuger för mig. Jag vet det direkt. Och sen, men jävla vad personen har grejer. Det är ändå bra grejer de har att komma med. Bra argument. Ja. Och den fuckar med mitt huvud, men jag håller med. Ja. Alltså så liksom sakta men säkert så bryts han ner. Ja. Jag har aldrig varit så klartänkt att jag blir fuckat och gillat det. Nej. och det men. Men det är också i Pandoras ask när Lisa, när han säger så här, jag och Lisa ska bråka med varandra för att det ska se ut som ett spel för galleriet och att vi inte är så bra vänner som hade de sagt det innan, tror du? Ja, jag vet inte fan, kanske. Men då i alla fall, han blir ju sur ändå. Ja.
Ja, men verkligen. Vi ska bråka nu för att folk inte ska tro att vi är tajta. Ja. Men när hon säger att jag blir hal, mm, att jag är hal, så blir jag förbannad. Hon säger att jag är hal, för att jag menar, jag är inte hal. Nej, du och kan sen inte bråka så, mig på det sättet, baby. Jag kommer galen. Och sen är det ett riktigt bråk. Och så, efter det här bråket, kanske de kommer bestämma sig för att vi kan inte lita på varandra. Mm. Och så var då den klarsynta idén, mm, som bortblåst. Och Lisa kan inte heller riktigt lita på sitt anus. Vad då? Hon sket ju hett och vilt. Just precis. En riktig pad thai. En riktig plätt. Ja, det var en pannkaka. Jag trodde inte att det där var bajs när jag såg det. Nej. Alltså vi har tvungen att pausa, spola tillbaka, och så behövde Vera peka ut den där stora, ja, pizzan som ligger där. Ja. Det är bajs. Ja. Jag tänkte först, jo men för jag tänkte så här, kiss, antingen är kiss med någon typ av värmekamera. Mm. Eller kräks. Eller blod. Jag trodde att den där lilla brunnen, som ändå var en vanlig plätt då, mm, att det var hennes majs. Men att hon ska behöva skämmas så mycket. Kan man inte skita på sig nu för tiden utan att behöva skämmas för det? Herregud, jag har ju skitit på mig. Nyligen. Nu. Ja. Nej, jag tycker det var ju kanonkul. Jag kommer minnas det. Ja, och jag kommer inte döma henne för det. Nej. För att om du inte någon gång har skitit på dig på fyllan, då har du aldrig varit tillräckligt not great at parties. Det är ändå ett lackmuspapper. Hur bra har du varit på fyllan? Hur duktig är du på festa? Hur mycket skiter du i morgondagen? Alla som har skitit på sig i tv på fyllan. Ja, och framförallt i tv. Lika den där kommentaren som Petter har skrivit. Just det. Som heter, jag har bajsat på mig. Jag är en av dem som har bajsat på mig. Och jag mig är fyllan. Stolt. Ja. Så får vi reda, så blir det en liten undersökning. Ja. För att just nu, jag tror att det är 50-50 nu. Ja. Jag har inte bajsat på mig på fyllan. Men du är tråkig. Möjligtvis. Ja. Du måste ju ha någon typ av... Ja, men det är inte för sent. Nej. Alltså man behöver inte heller vara full för att skita lite här. Nej. Nej. Men en mexikansk plätt. Mexikanska plättar. Steks på Paradise Hotel. Jajamän. Jag gillar Lisa. Jag gillar henne som fan. Hon gör bäst tv tycker jag. Och jag... Hon är kanon. Alltså, vi älskar ju karaktärer. Starka karaktärer. Ja. Vare sig ni hatar eller älskar dem. Mm. Så älskar vi allas funktion. Ja. Och Lisas bidragande till den här sången tycker jag hittills har varit kanon. Har nog varit det bästa. Mm. Andy Fresh kommer nog också vara där och pilla. Sen Saki också hittills kanon. Jag vill gärna ha med Ike. Mm. Han är mer en mood manager just nu. Ja, det är han. Det känns inte som att han har varit så delaktig i det man har sett. Mm. Av den draman som har varit. Men det är ju, har ju varit alltså oförskämt god stämning. Mm. Alltså det känns som att det är ju lite spel som pågår, men det är främst fan vad kul det är att vara på Paradise Hotel. Mm. Kanske är det för att de åkte dit under rykande pandemi och de uppskattar den här upplevelsen ännu mer. Just det. Så kan det ju också vara, ja. För det är väldigt trevligt. Men nu kanske det ändras lite när Theo kommer in och är ett taktiskt geni och tar Dennis Tora. Jo, men så är det med den saken. Och, men det är lite drama på gången då. Även fast Theo och Dennis har mycket gemensamt och blev nära kompisar. Mm. Så var det ändå... Det triggade igång något. Och det gillar jag att se. Ja, jag vet inte om Dennis är en sån bra Paradise Hotel-spelare. Alltså han är en bra karaktär. Men han känns ju mer som en Ex on the Beach-spelare. Han är där för good times. Good vibes. Good vibes. Som Elin skulle ha sagt. Just det. Verkligen, good vibes. Good vibes. Det är han verkligen. Han verkar ju som en av de mest underbara människorna man kan tänka sig att vara med. Mm. Det är bara mysigt. Det är bara mysigt, det är bara kalas. Och han kan göra bakåtvolt. Ja. Sen så tyckte jag att de skötte det ganska bra det här med att de inte tryckte på räck. Nej. Och sen så gjorde de South Park av det. Ja, jag trodde det skulle pågå, jag trodde de hade missat en grej. Ja, en scen. Ja. Men jag förstår inte. Går alla kameror till en räckknapp? För att då känns det som att den ska vara liksom... Jag tror att det kanske var liksom...
Nej, vänta. Vi spolade faktiskt igenom hela det. Gjorde ni det? Ja. Jag tyckte det var kul första minuten. Undrar om de då hade kunnat visa en sexscen. Att det är lättare att de ska börja göra det varje gång någon... Eller när hon sket en plätt. Alltså det hade ju varit mycket mer förlåtande. De borde ha gjort lite... Ja, nu såg inte jag det ens. Jag orkade inte. Jag tyckte det var synd. Nej, men det är synd. Men vad fan ska man göra? Ja. Det är, fast alltså, så här, vi skulle aldrig glömma att ha på en kamera. Gud nej, aldrig ens över bordet. Nej. Framförallt inte det. Nej. Inte när typ Mauri är med. Nej, verkligen inte. Och för då hade vi ju varit tvungna att ha kameran riktad mot honom ett helt avsnitt. Pinsamt det hade varit. Pinsamt. Ja. Och så klippa in klippbilder på oss. Ja. Nej, det hade varit... Otäckt. Ja. Jo, men så är det med den saken. Det är väl egentligen det som vi har att säga om PH den här veckan. Det är ju de som står i centrum, de som är i fokus. Resten är ju mer bara en delaktig i pakterna, ja, som styrs av. Det känns som att det har inte kommit igång riktigt än. Nej, och det kanske är skönt. Det är lite smekmånad. Ja, det är. Det är lite klämotion och doft och dans. Och. Goda dofter. Goda dofter och fräna dofter kanske till och med. Jag har sett ett avsnitt av Robinson. Jag med. Ja, och jag har egentligen bara två grejer att säga. Ja. Ja. Det ena är han, amerikanen, eller engelsmannen. Ja, sångaren. Ja, som såklart är en sångare. Ja. Otroligt skönt. Underbar. Jag gillar den här säsongen. Alltså, fruktansvärt att vara där uppe där de är. Ja, i Haparanda. Jag var ju i Piteå när jag spelade in i Haparanda. Det är inte jättenära, men ändå ganska nära. Så att jag vet ju att det var ingen... Det var inte världens bästa sommar. Nej, men om man ser ju hur de anstränger sig för att ignorera myggen när de står och pratar med Anders. Ja, och jag undrar om inte det är mycket värre att vara i Haparanda. Alltså man tänker att det ska finnas mer mat i en svensk skog. Med harsyra och bark och harsyra och en och annan firre kanske, vad vet jag. Men än att vara liksom på en tropisk ö. Men jag tror att de jävla annat skulle vilja ha den där tropiska ön. Ja, då blir de i alla fall bruna. De får i alla fall värme. Mm. Solen gör ju mycket för psyket. Ja. De får bada i saltvatten. Ja, bra. Håret fripper. Blir troligt. Nu ligger tänderna liksom blir vita. Det ligger ett pappersfabrik bara 40 minuter längre upp för ån i Haparanda. Ja, nu är det bara fiskorv om håret. Hur många myggbett ska jag täcka ditt ansikte? Ja. Det känns som att det här är den absolut värsta säsongen som man kan med. Och bara gå runt och leta efter en harsyra som inte en kanin har pissat på. Liksom. Att gräva i sanden där det är fin, varm sand känns så jävla mycket skönare än hård Haparanda minusgrader sand. Ja. Alltså, allt ser jobbigare ut. Ja, svårare för dem. Det är kanske därför, vilket var min andra... Spaning då, eller spaning. Ett andra tycke. Det kanske är därför som Olivia är på sånt dåligt humör. Hon som är servitris. Världens VIP-bordservitris. Världens sämsta lagspelare skulle man kunna säga. Ja, verkligen. Hon har garanterat bara spelat singeltennis. Ja. Ensam barn. Opeppig som fan. Ja. Men helt att det blev lite god stämning där slutet. Mm. Ja, då shapades det upp. Men hon kommer behöva förändra sin attityd. Hon kommer förändras jättemycket, tror jag. Ja. Hon kommer göra en superresa. Mm. Eller frysa ihjäl i Haparanda. Vem vet? Vem vet? Hon kanske åker ut direkt. Ja. Hon kanske redan har åkt ut, men vi har inte sett de andra avsnitten. Du måste kolla på Gift vid första ögonkastet. Jag ska försöka. Nej, men alltså, du ska inte ens försöka. Du ska kolla på det, för att det finns så mycket gutt. Men vad är det? Säg en sak som är gutt då. Det finns en person som heter Lars Vegas. och det räcker. Ja, det är ett otroligt namn. Är han döpt, Lars Vegas? Ja, han heter Lars Vegas. Han är med. Och han söker kärlek. Han söker kärlek. Our boss talking about is really fun. Really fun. So I think it's going to be fun. We need to talk about it for your sake. Yeah, because you love it. God damn it, you love that shit. Nej, men så det blir faktiskt hemläxa för dig. Ja, vad kul. Jag älskar att ha mer att göra. Ja. Hörrni, likea det här. Där kom du på det. Ja, likea. Balla likea det här. Och prenumerera på den här kanalen, för det kommer ut så jävla mycket
kul och gottiga grejer. Men gör det mer liksom lite förkylt. Ja. Som att ni inte riktigt bryr er. För det värsta som kan hända, det är att ni ibland får upp oss med någonting ni inte vill se. Och då scrollar ni vidare. Men för oss betyder det, vad betyder det att de prenumererar? Jag förstår inte vart ska ordet kommer med det här. Det kanske betyder bara like att vi får mer pengar. Allt. Och vi prenumerera. Pengar. Kolla på reklamen. Tom behöver bli peng. Och yeah. Jag har börjat baka bröd. Ja, du behöver pengar till gäst. Till surdeg. Ja. Gott. Bra jobbat idag. Jag har jobbat gott. Och ni? Ni hänger med. Bara. Nej, men det hade det aldrig varit vår grej. Nej, vi har aldrig haft en outro. Ska vi skaffa en outro? Fan, jag kunde inte ens hålla med en sekund. Jag visste att du skulle göra så här. Piss! Fan, jobbigt om vårt outro blev att vi ska kyssa varandra. Jättejobbigt. Jag hoppas verkligen inte att det händer.